Spectrum Meltdown är två stycken stora säkerhetshot som så här 2018 har flutit upp. Det hela går ut på buggar som gör det möjligt att stjäla sessionskakor, lösenord, krypteringsnycklar och annat direkt ifrån datorns processor. Spectrum Meltdown, de berör en rad olika processorer på marknaden, allt från IBM, Intel och ARM till exempel. Läget är under utredning. Det här har precis seglat upp i början av 2018, att man har fått mer information om Spectrum Meltdown. Och det gäller väl framförallt de industriella företagen, de som står utanför det här klustret med processorutvecklare och hårdvarutillverkare inom framförallt datorbranschen. De har haft ett halvår på sig att förbereda sig. Vi får veta det här nu. Och det komplicerar naturligtvis det hela. Vad det hela går ut på det är att det finns två stycken möjliga säkerhetsluckor. Om vi benar upp det här då, Spectre och Meltdown. Meltdown, den kan läsa data som cachas i en processor. Medan Spectre utnyttjar en säkerhetslucka i datorns så kallade spekulativa exekvering. Alla moderna processorer tillverkade efter 95 i princip, de använder sig av en spekulativ process där man utnyttjar processorns fulla kapacitet hela tiden och försöker förutsäga vad användarens nästa steg ska vara. Och genom att utnyttja då säkerhetsluckor i den här spekulationen, för de spekulationerna är inte på något sätt skyddade, så kan man bakvägen ta sig in i en dator. Om man tittar på de industriella systemen som helhet, man behöver inte mycket fantasi för att förstå att man i princip skulle kunna utsätta vilken som helst industriell process som är uppkopplad mot internet och som har någon form av dator ansluten till sig. Det här gör ju att de industriella kontrollsystemen blir sårbara. Det är lika okomplicerat som skrämmande den här processen egentligen, kan man säga. Det är också svårt naturligtvis i en industriell miljö att installera uppdateringar i en process som kanske är igång dygnet runt. Och vad man ser från datormarknaden i övrigt så har den här typen av processer slöt ner datorer och annan utrustning, och det kan ju få andra konsekvenser inom industrin där det kanske är snabba beräkningar och snabba beslut som ska tas. Vad händer om ett system börjar halka efter? Vad händer då med andra system och så vidare? Så svaren är inte alldeles enkla och frågeställningen är ganska ny. Sen är det också så att många industriella system, de bygger på en kombination av äldre mjukvaruversioner som kanske inte längre uppdateras, och den bygger också på en del proprietära system. Och det gör också svårt att se omfattningen av det här. Och man kan utan någon större komplicerad ekvation säga att det kommer säkerligen bli så att många äldre system snabbt måste titta på att uppdateras till nyare system för att man inte ska lämna bakdörren öppen för de som vill komma åt de här systemen. Hur ska man då göra för att undvika den här typen av situationer i framtiden? Om man tittar på de rekommendationer som kommer ut från leverantören av sådana här system, så handlar mycket om att man faktiskt skapar egna slutna system som inte går att komma åt från utsidan. Och sådana system kan ju bygga på till exempel en kommunikationsteknik som privata nätverk via radio eller andra typer av nät, men där man gör det svårt för en extern part att komma in i nätet och komma åt den viktiga informationen. Om vi tittar på våra hårdvaruleverantörer så måste vi också vara medvetna om att de har också precis nyligen fått reda på den här informationen. Och vi håller på och utreder för fullt vad de olika hårdvaruleverantörerna säger om sina utrustningar. Men om vi tittar på några snabba exempel, så har vi till exempel routrar från Teltonika. De bygger inte på någon av de här processortyperna, alltså inte drabbad. Om vi tittar på routrar ifrån Advantech, Connell. Advantech själva säger att de här produkterna utgör ingen säkerhetsrisk. Om vi tittar på de industriella switcharna från Lantech, som den här, som är en managed switch, så bygger de på Marvel-processorer och de är då inte heller drabbade. Vi har ju naturligtvis en lång lista av leverantörer, och för att täcka in allting om Spectrum Meltdown så finns det ett inlägg som finns på vår hemsida om just våra leverantörer och Spectrum Meltdown i allmänhet mot industriella system. Läs gärna mer där och hör av dig direkt till oss om du har några frågor. Vårt telefonnummer är 08-659-4300, eller så går du in på vår hemsida www.induo.com. Tack!